Facebook-länken på externa länkar, så tog jag Linktree-länken. Ja, smart. Jag tänkte att det skulle vara bra då. Smart, smart, smart. Han ska gå och titta. Ja, kolla. Ser osten bubblig ut? Och så skaffade jag oss en repair and disenchant sten. Och ja, en stone cutter. Okej, okay, jag kommer säkert igen. Ja. Men va? Aldrig? Hur fan gick det här till? Varför började han slå på mig för? Har vi någon jävla gulddel någonstans eller? Nej.
Men alltså för helvete. Vad säger du? Nej. Räcker det att typ bära en jävla gold ingot i där eller? Nere i Nether. Jag har dött där nu typ 4 gånger på rad. Det tar mig inte därifrån. Ja, jag såg det. Blir de alltså sur om man börjar mina guld nere i, vet du, nere här? Ah, du vet vad jag hittar då? Ja. Kom ner den Nether, ska jag visa dig.
Ja, det är jättenära. Inte. Minns du vart vi satte upp crafting table nere i Nether? Ja, där ser du mig. Där är det nere här. Vänta, jag ska ta fram facklor. Jag ska... Är det någon idé att sätta upp facklor här nere eller? Nej men alltså jag tänkte, bara för att märka, jag tänkte om de typ alltså försvinner eller något sånt där. Ser du där nere? Ja men det... Det är lättlöst. Vi bygger runt det bara. Jag måste bara bygga igen den här skiten, det här lilla hålet. Ska du ha lite, vet du, jag har lite rustning om du behöver ha. Jag har en hjälm. Just take what you want. Den här kisten kommer väl säkert paja. Ska du ha vet du, byxorna eller? Ja. Jag insåg att man får jättebra med XP om man minar sån här Nether Quartz. Jag hade minat upp till nästan 30 och så dog jag. Gick du ner för trappan? Okej. Ja men jag tar lite netherwart där. Ja precis. Det är tur att jag har sån här soul sand skor på mig. Fick såna av en sån här jävel förut. Ah nice.
Hur många har du då? Hur många fick du? Ah, nice. Fan vad fett. Gick du rakt fram nu när du kom ner för trappan eller? Höger eller vänster? Jaha. Ja, det var det. Ah, kan jag få slockna snart eller? Nu så där. Vi pajar spånen va? Vi backar undan en sväng. Ah. Va
Vad fan då? Helvete, jag får inte dö nu. Dog du? Jag fick en blaze rod. Och den här nere då? Den låg din blaze rod. Ah, inte nära hit. Oh, nice. Helvete, nu dör jag, kuken. Då kommer en sån här jävla skeletons på mig. Ja, då blir det cursed. Helvete då. Jag har ingen guld gear kvar heller. Så det lär väl räcka om jag har ett guldsvärd i handen. Ja, jag tror bara man har klippat någonting guld så är det inte. Ja, nej, här lär man att pilbåge. Det är typ det enda läcken. Nu har de en liten spåna på alla jävla ställen. Men kan den kläckta? Kläckta det? Ja. Kommer vi härifrån alltså? Nu? Ja, jag tror det här var härifrån. Tänkte försöka springa upp det. Eller hem. Jag lärde hämta mina grejer. Ah! Ja, just det. Jag vet inte ens vart henne är. Ah, jävla kuken. Skit på det. Fan var det någonstans jag lärde hitta grejerna här alltså. Alltså det var, jag hade typ 8 stycken såna jävla blaze rods på mig. Jag kan visa dig om jag lyckas ta mig tillbaka. Eller vet jag inte vad du inte. Mm.
Det här stället är orimligt farligt. Jag har inte frågat vad det kommer till. Det var inte där. Det är inte här helt nu. Jag hittar grejerna nu. Ja, oh, nice. Ja. Låt oss tända det först. Ja. Sitt in några vakter och så kommer jag. Nej, det är så. Jag har inga pilar på mig. Jag måste lite tillbaka. Pilbåge, armor time. Det är härifrån då, då var det här rakt fram. Så var det här. Jag överlevde den ändå. Fy fan vad kul. Alltså vid den här jävla balkongen, vart var det vi sprang då? Vänta, måste jag veta det någonstans. Alltså om du, jag tror att det är om du springer tillbaka där. Var de ner igen? Nej. Nej, om du går tillbaka. Eller ja, nu ser jag med det där. Eller? Så ser jag. Ja, så ditåt. Följ fart med den där. Sen är det ut. Där. Stopp. Tillbaka. Där, till den höger. Så är det där bruna blocket där. Ja, precis. Jag funderar på om jag ska döda de här jävla skeletterna. De blir cursed då. Det är lite bra. Vad fan blir metall då? Där. Ja, men nu kan man ju... Nu vet vi ju liksom vart den är, så då kan man ju dra hit och... Och fixa mer blaze rods som man behöver. Mm. Jag lägger 6 blaze powder i... Där uppe. Vi behöver... Det är så stort. Jag behöver... Det hade vi. Det blir svårt. I lägen. Det sätter väl upp här. Gör man blaze powder av dem bara, eller? Eller ska man... Ja. Nej, jag tror inte det är någon idé att spara dem till någonting. Det är väl, man gör väl, vad heter det, boon stand av dem. Vart la du blaze grejen? Jag la dem uppe i... Jaha, där. Ja, precis. Ja, men då behöver vi netherwart och... Då har vi ju netherwart också.
Och vi kan farma mer. Fick jag, nej, jag fick inte med mig soulstanden. Men det har jag här någonstans. Ja, det är ju inte superkrångligt att hitta eller. Fan vad jag la där då. Det är slut. Oj då. Var det här inne eller kanske? Ja, vi har tre souls här, då har vi. Har vi någon cool där inne? Nej, nu ska vi kolla upp hur man... Nether wart. Jag undrar vad de gör nu. Jag vill göra allt som händer. Han vill bära upp för att ta lite händer för att ta lite händer. Har vi fått ner lite kor? Vart ska vi plantera det här då, tycker du? Ja, vi tar väl här ute då bland resten av farmarna. Jag tänkte expandera den här farmen lite. Typ ja. Ner. Så ta nästan för det. Jag sätter den här borta. Ja. I hörn här. Här har vi tre tomma. Gillar den här någonting? Rimligare att fortsätta med den här grejen. Då hade vi vatten. Hur mycket är det kvar på den här videon om man är? Gå bort så tänderna efter den där då. Så kan du fortsätta att titta sen. Men jag kan hjälpa dig. Vad är smartast att expandera den här på då? Ska jag dra den ihop? Då får jag dra den ihop. Det är 4, 5, 6, 7. Ja, men det blir nästan... Perfekt dig, för fan. Local brewery. Vad gjorde du för dryck nu då? Andas under vatten eller healing eller? Jag gjorde ingen alls än. Jag kom på att jag måste... Ja, men det la vi fan här uppe. Vad är jag dum? Då behöver vi ju blaze powder. Hitta. Det är det då. Vi hade väl lite pufferfish, va? Ja, det ligger säkert i. Ja, vi har fan 9 pufferfish. Fan vad nice. Ja, ja. 9 potions. Potions.
Kränkt blir du om jag flyttar bambupalmen? Nej, ah, inte speciellt. Bara flytta, jag kan flytta den ett pack dit. Fan vad tillfredsställande att harvesta balmen nu. Måste den ha vatten, den behöver sig. Vi kan då. Vad sa du? Ja, vad bra. Hur fan gör man waterbottle då? Glas. Vi har ju några stycken. Ja, jag vet. Jag har gjort awkward poison eller potion på alla nu. Den där skiten kan man ju automatisera aslätt. Bara hoppers och kistor. Så är det ju. Då kan man bara stoppa alla ingredienser i en kista och så är det bara att gå och lägga sig sen. Gör en hatt själv. Och så här. Då inkräktar den inte så mycket där. Jag kommer strax här. Har du borstat händerna? Kör en bil. Ska vi slagga eller? Ja, det är bara jag som vinner. Nisbert is gone. Oh,
Ni kan skadkrocka liksom. Ja, men sånt som händer. Man slår sig i sport. Ja, det har behövt en spade. Har du någon spade, Maurits? Ja. Nagellack på axeln nu. Jag håller på och ska göra en grej. Tänkte jag skulle vet du, göra en endless water source. Man elda bambu? Ja, kan man göra. Ja, det är ju svinmycket bränsle. Ja.
Inte har du en par extra buckets på det? Extra vadå? Buckets. Bara en som jag behöver. Jaha. Men då, jag tror att vi har ganska mycket iron. Ja, en, två, tre. Jag tror vi har så riktigt. Har du byggt på streamen? Det verkar bara vara en receptsida på streamen. Är det? Nej. Nej. Ja, men jag har menar streamen på Discord. Ja. Ja, just det. Jag ser ju en annan sak. Ja, du ser en, bara en skärm. Jag kan ju byta. Jag tänkte att det var en, att man skärm av streamen. Byt fönster. Kan jag göra sådär. Varför gjorde jag sådär för egentligen? Är det möjligen? Såg du att jag gjorde en soptunna? Ett hål med lava som man kan droppa, som man kan droppa skräp i. Nu ska vi se här. Vad var det jag behövde just? Varför slänger man dem i vatten? Nej, jag hade full inventory. Jaha, jag trodde det var någon grej. Jaha, nej. Det var något cool. Känns det som. Xbox. Har man verkligen kopplat två skärmar på Xbox? Två skärmar? Mm. Kan man verkligen koppla två skärmar på Xbox? Men frågan är varför man ska göra det. Ja. Jag känner att det är en sån existentiell fråga. Kan man verkligen? Det är nästan som borde man ungefär.
Man får ut alltså tre stycken potions per pufferfish. Ja, ah, nej. Men får man en pufferfish då är det breathe water. Ja, precis. Så jag har gjort tre stycken health också. Men där har vi waterbottle, där har vi waterbottle. Vi fyller på med lite. Hur fan gör man barrels förresten? Jag vet inte, jag tror de jag har hittat. Är inte bara trä? Jag säger järn, jag vet inte. Ja, jaha, det. Ja, det är planks och slabs bara. Men hallå, finns ingen öken bara någonstans när jag tänker. Jag har fan inte hittat någon öken. Skälla på min katt. Han äter plast som en galning som spyr den överallt. Orimligt beteende. Ja, verkligen. Va? Kom du med dem? Eller du var det till och med? Hur skulle du rata din gaming setup då, Kristoffer? Min egen? Mm. Jag tycker fan att den är en stark 8 av 10 alltså. Nice. Har du tillräckligt mycket LED? Ja, inga LEDs. Nej, det kan aldrig bli 10 av 10 om det inte är tillräckligt mycket LED. Ja, men alltså grejen är så här att jag ser det som så att jag är inte oskuld, så jag behöver inte ha massa LEDs. Nej, jag behöver ingen RGB då. Har du någon sån här displays då? Vad är det för något? Det är sån här konst fast på magnetiska ståltavlor. Jaha, nej, det har jag inte. Tyvärr, grabben. Det måste vara såna och LED för att det ska vara 10 av 10. Och så måste man ha minst 3 skärmar. Jaha, jag har ju 2. Ja. Måste ju skaffa en sån där, alla pros, de har ju en lodrät skärm som de har chatten på. Jag har faktiskt funderat på att skaffa en till skärm och ha lodrätt.
Just för att ha... Ja. Men jag tänkte mest för att ha typ ja, men internet och Discord och sånt på. Ja. Ja, det är alltid någon, det är alltid någonting man måste byta mellan. Ja, just precis nu så är det fan så är webbläsare och Discord typ, eller Streamlabs också i och för sig. Edge lights. Ja. Det var någonting jag kom in hit för. Har du bra cable management då? Nej, det har jag, det är det faktiskt ganska dåligt med. Svårt också att för mig är det svårt att ha det stabilt, alltså ha, jag byter ju runt grejer så ofta. Ja. Så jag måste ju ha dem nära till hands hela tiden. Så för mig är det en jävla rul. Jag skulle ju vilja inte ha, alltså jag skulle vilja ha min datorburk på golvet typ, ja. Men då är grejen att jag har ett höj- och sänkbart skrivbord, så då måste jag ha jättemycket marginal på vet du, kablarna. Ja, jo. Ja, det här var ju jävligt mycket endless water source. Ja, är inte det än i varje hörn, måste jag. Ja, men jag gjorde det där. Ja. Nej, det där är buggigt. Jag vet inte heller hur det funkar. Ibland bara funkar det, ibland funkar det inte. Är det dags att slakta kor, eller? Ja. Jag vet inte, är det? Nej, jag slaktar det nog nu. Jag går och bär på alla skins. Nej, varför? För helvete. För helvete. Vad tar vi den då? Den där behöver vi inte upp. Vi behöver ha den där heller. Snygg stream vi har ändå, måste jag säga. Ja, men den är fan nice ändå.
Jag hade nog ja, men alltså, jag hade ju liksom inte blivit sur om jag hade tittat på den här streamen bara. Nej. Jag hade inte bara, nej fy fan vilken ful stream. Nej, verkligen inte. Jag ska hoppa ur chatten och stänga den fönstret. Av någon anledning, om jag har uppe Twitch samtidigt som jag har uppe det jag gamar, då laggar sönder allting. Vad kul att du fick med Malin då på det hela tåget. Ja, precis. Jaha, det är slut på pulver. Gratis Hulk vill köpa pulver. Vem kan tacka nej till en sådan grej? Hej. Oh. Jaha, har vi gjort en till stenkista? Nej, vi har en cobblestone, det är en cobblestone. Och det här är övrig sten. Alla andra konstiga block som inte använder någon. Jord och sand och... Fan, vad som helst. Det här är bara cobblestone i nästan. Så hade vi en ler sist också. Men då tror jag att jag ska byta ut den där cobblestone-målen mot en mot en polished wall så man ser skillnaden lite grann. Ja, vad jag såg det som jag skulle ha. Även. Jag undrar hur man gör en... Squid farm. Kan man göra en squid farm då? Ja, säkert. Nu ska jag prova ett undervattensprojekt. Ja, det funkar. Då kan jag andas under vattnet i 3 minuter. Ja, men det funkar ju. Nice. Mm.
Jag tänkte att vi ska prova en till grej. Vart är du någonstans? Här. I vattnet. Jaha. Jag tänkte att du ska få slå lite på mig så jag tappar lite liv. Slå med nävarna bara. Jag slår dig. Ja. Bara med händerna typ. Ja, jag kanske ska ta med rustningen också. Ja, så nu du. Säg till dig när det räcker. Ja, nu räcker. Det var inget bra. Jaha, nu ringer Therese. Vänta lite. Hallå. Vad säger du? Man ser man vilken varg man är. Sunflower Plains. Ja, där. Okej, men här är ju Reaver. Nu är det ju säkert Reaver hemma hos mig. Är man knäpp i huvudet man tar en hel så här halv kilos salami och bara gnager på? Ja, ja ganska. Okej. Okay. Nu ska vi se. Är den fortfarande? Ja, fortfarande. Jag sjunker vi här. Det var steg ett. Hitta River. Det var steg två. Precis där jag är. Nu är jag lite dum i huvudet. 4+4+1, eller hur? Så. 3, 4. Fan, ner i vattnet. Den lilla jävla. Fortfarande River, nice. 1, 2, 3. Två, tre.
Och det händer. F3. Ja, Therese bad mig gå ut med hennes hund. Ja, så men, jag ska sticka ut med den så kommer jag tillbaka strax. Kan du casta min stream eller ska jag streama själv? Ja, men jag kan, vet du, om du gör en till OBS Ninja och delar din skärm på. Remote screen share. Ska jag ta screen? Nej, det var det. Och så tar du ett specifikt fönster. Eller det kanske går bättre om du tar screen egentligen. Ja, det spelar ingen roll. Ska jag ta ljud också? Dela ljud. Ja, det kan jag. Men jag funderar på om du ska ta screen istället för fönster. För jag tror att det laggar nog vanligtvis mindre om man tar screen. Skickar i allmän tal. Vi ska inte den uppe. Jag ska ha den. Ska vi se hur mycket. Jaha, inget alltså. Nice. Jag vet inte. Inte att den är på, eller? Sådär, då är det klart. Jaha, jag får stänga av micken i stream. Men då kommer jag strax.
Feather Falling. Quick Charge. Den här är ju sämst. Power kanske är bra. Den har inte jag levelat. Men om man har en yxa och på bokhyllor, visst får man böcker då? Om jag skulle göra så här. Och sen så här. Får jag böcker? Jag är inte dum jag. Fyra böcker, en sån. Looting. Fyra böcker, en sån. Flame. Nice, han levelade på figur här då. Skit, då ska vi döda han. Sämst. Sju böcker, då får vi loot. Ja, men då ska vi i alla fall slå ihjäl honom. Finns det ingen? Han är också expert. Han har ju någonting bra i alla fall. Han är inte expert, så han behöver vi levela. Med looting, så vi behöver skydda. Kanske har något sånt pengar. Har vi någon som heter Bok? Fattar du det där? Nice. Ja, nu blir det lite mer. Det kan man inte hoppa upp på liksom. Det här är ju löjligt. Efter den här videon är det läggdags när man är. Manne! Maurits! Be right back. Ja. Sådär. Ska vi se. After you got Ja, ska vi riva här.
With this, you start in one corner and remove every second block, like. Oh, wait, let's see if it goes. Jag tror man ska kolla på hela tutorialen innan man börjar. Så, men sen så... Så här. Vart fan är det? Det är tomt. Det är tomt. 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 Se fan inte om det inte är tomt. Ser rätt ut. Ja. I do in the video. Now expand the platform on all sides for 3 blocks and fill out the area. Then you should have 25 holes in total in the platform. 3 blocks and fill out the area. En, två, tre, och så runt så här hela. En. Måste fan jag... Så jag ser hålen. En, två, tre, fyra, fem, gånger fem, en, två. Det är fel. Nej, det är fel. Jag kan säga att det är bara sand. Hittar vi ingen öken biom än så? Nej. Och så fan miljoner med sand. Det finns ingen missande här, eller? Det finns en där... elva där. Jag har allt om jag skulle behöva.
Men där har vi ju sand, det blir som inte svin ut i sanden bara. Där är vi en jättestor sand. Du kollar på namn. Vi kan inte placera sand. Vi kan inte placera sand på det blocket. Jag måste det. Bra fan. Inte meningen. Fuck you. Ja, den kommer upp på land nu. Den finns lite fram. Köp det. Jag tror att det är en unge. Det var bra att han lämnade spelet och jag sov. Tänkte inte att det hej! Tjenare, Nathander. Är det lugnt? Jag vet inte om du hör mig så bra, kanske. Jag vet inte hur det är med volymer. Ja, jag köper på en, eller jag köper en red. Vi har en red tillsammans. Inte i dagsläget. Hola. Hola. Tar vi in chattmedlemmar på vår realm? Tror inte det, va? Vi är rätt många. Ja, just vi, vi får göra en community realm någon gång kanske. Ja, alltså fundera på en server är bara. Ja, det vore ju roligast. Men skicka iväg en följ så är ju uppdaterad på om vi hittar på något liknande någon gång. Nej, ingenting. Gå ut med hund, är det det?
Nice. Då ska vi döpa en av våra villagers till det också. Vi ska skaffa en till nu när den andra är helt jävla värdelös. Det är en skylt på en gång. Exakt. Får du bli en villager. Kan du... Följ med mig här, Kristoffer. Nu får du filma det här. Kom. Vår nästa shop kommer vara här. Vad ska vi se? Nathander 2 understreck understreck 0. Hej, nu är du commemorated där för alltid. Commemorated. Okej, 4, 5, 6, 7. Ja, det var ett litet... Det är det jag kom på. Ja, absolut. För att Smilla kan ju gå bakom och putta på den. Så att... Ja, jo. Alltså, jag tänkte bara... Jag skulle visa det så man ska fast det. Ja. Tills... Det är fly. Alltså vill man få en hardcore navy. Men alltså det är sandfarm jag har borta, Kristoffer. Så jävla lite sand. Jag vill ut den här biten först. Pickax. Ja, här är ju sand, det är perfekt. Jag kan fundera för mig. Nu är det inte perfekt. Det är ingen av oss minat sandstonen. Jag kör dess bara stort. Jag vill bygga en pyramid. Är du kvar, Kristoffer? Det här verkar gå. Vi behöver
Awesome. Alltså, jag vet inte om ni har kollat på nya, heter den? Inte Sagan om ringen, den andra. Game of Thrones-serien. Så jävla bra serien efter avsnittet då. Fantastiskt bra. Det känns som en sån här avsnitt man kommer minnas. Man kommer ihåg det här avsnittet på House of Dragons när det politiska spelet went ape shit. Det är lite så här House of, eller House of Dragons, det är lite så här Game of Thrones såpopera lite grann. Så här i maktens salar eller någonting. Istället för en massa blod så är det politik. I like it very much. It's amazing. Vad tror du om att köra tidigt imorgon, Kristoffer, och gå dit? Alltså gå dit, typ. Tidigt. I studion alltså. Jag kan få lite inne. Det låter som att öppna kistor. Då är det där ändå. Kan man elda bambu? I fall baxar jag bambu. Funkar det här då? Ja, titta. Extremt mycket sämre än vanligt. Men... verkar vara en för en liksom. Dåligt bränsle. Jag vet ingenting ännu. Nej. Nej. Ja. I skogen och... Jag kan göra en sido häs. Vi slipper den. Hur gör man det smartast då? Brundalle? Jag trodde de där skulle stanna där. Det blir nog fel. Döda väl den där? Nej. Det är nog fel här.
Om vi gör så där. Om vi gör så här på alla. Vad händer då? Utan att de där dör då. Och sen så hackar vi ut. What the fuck? Jaha, just det. De här. Så gör vi en till här borta. Jag vet inte vems stream ni ser ens nu. Vi gör så där och så gör vi så där. Så gör vi bara så här och så gör vi bara så här. Precis. Så gör vi så där. Och så är det en ko i vägen. Så tar vi upp den där. Så gör vi så där. Vad händer då om vi gör så här? Och så gör vi så här. Yay, den flyter dit. Nej, jag ska inte flytta. Så sätter vi den här. Nu provar vi, så händer det. Då flyter den ända dit. Tack! Dit. Och då gör vi en hopper där. För det här lär ju inte funka med sådär, men det här lär ju funka. Right. Och det här. Men varför är den här för kort för? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Är det 8 de flyter, de där jävlarna? Så jag skulle ha satt den där alltså. Det är bara jommal typ då. Eller inte jommal typ då. Typ jommal typ då. Så där. Och då kan vi bara paja dem här. Och då rinner allting ner här. Nice. Här då, funkar det här då? Det där är ju ett problem vi får lösa. Ett annat dag. Det funkar ju här. I alla fall. Så förhoppningsvis så borde det ju för fan funka här som är lite förnicklande. Så om jag slänger ut en sån här. Vad händer med den då? Men det funkar ju. Om jag slänger den här då. Här lär det inte funka. Nej. Vad gör vi då? Måste vi sänka alltihopa en eller?
Just det, kanske jag ska upp härifrån. Okej. Yes. Då behöver vi bara en hopper och en kista. Och det är löst. Det kanske vi har. Med lite tur. Ja, det är ingen hopper. Ligger de här eller? Jo, vi hade den. Nice. Då behöver vi bara kista. Och det hade vi där. Då kan vi göra en dubbel på en gång. Kistor. Om jag slänger en bit kött här borta nu. Slänger en bit kött här borta. Om jag tur då, då ligger det två kött här inne. Yes, nice. Jag ska bara täcka upp det här med någonting. Det är slabs. Vad är du då, Kristoffer? Har du stängt av micken eller? Funkar det fortfarande? Ja, yeah, funkar. Nice. Vi klarar någonting. Ah, min hand har stått i lycka. Jag hade 15 där. Papper bort. Åh, det är tillräckligt med glas. Jaha, det var sämre än där. Fick någonting.
Och likadant här. Jag ska se. Ja, jag lever. Härligt. Jag var orolig att du var död. Jaha, ja det var nära. Vänta, är det här riktigt? En, två, tre. En, två, tre. Alltså förut så kom det ju en sån här drowned med en sån med en treudsjävel. Ja. Och så dödade jag den och så droppar den inte. Då vart jag sur. Ja, nej fan. Det här är konstigt, varför får jag raw chicken för? Några som ramlar igenom. Och igen, jag har djupt dem. Var får man svampblock någonstans? Är det bara i vattentempel?
Jag vet inte, jag fick det. Vi har ju ett. Det fick jag där i alla fall. Undrar vart det har tagit vägen egentligen. Jag antar att du behöver mer än ett då. Ja, det är väl faktiskt. Vi har ju potion of water breathing nu, så att vi kan ju göra det. Jag vet vart det finns ett. Jag väntar lite. Jag bara tänkte att jag ska ta bort vatten under den här. Jag tänkte om det gick att farma fort, men jag kan inte raida ett helt vattentempel bara för. Och en merchant. Vart då? Här vid vattnet. Sälj han då. Bucket of tropical fish. Melon seeds. Dark oak saplings. You suck, man! You fucking suck, man! Prenumerera på kanalen. Har du prenumererat på kanalen, Kristoffer? Vad säger? Har du prenumererat på kanalen? Vilken kanal? Ja, jag vet inte. Generellt pratar jag. Vad är det du håller på att bygga då? En bläckfisk, fan. Jaha. Jag bara får bort allt vatten under den. Ska vi döda merchant jäveln? Fan. Ska du ha water breathing grejen? Ja, fan om jag har den över. Jag ska gå och hämta lite jord bara. Ja, men jag kan ju... Vänta, jag måste... Han kommer bli livsfarlig. Fuck you. Need some torches. Slut på torches. En kvar av det. Jag kan ju dra och hämta lite jord och sånt där och hjälpa till om det. Ja, fan. Har någon jord. Så går vi och använder gravel då. Ja, det är det. Eller sån här tough. En båt, jag tänkte. Ja, vi håller på med det. Jag ska ha sådär, ska jag. Thank you.
bam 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 bam. Ofta de kan flyga ner i vattnet, de där. Vad roligt, de attackerar inte mig för att jag såg dem, men de attackerar dig. Det borde ju vara så här att de attackerar båda på sina. Eller gjorde den det, eller var det du som såg? Ja, den attackerade. Tänker du döda dem eller hur du såg? Och sover en snabbis då. Ja, vi gör det. Aldrig igen, join the game. Aldrig igen. Never, never, never again. Never again, never again. Never ever again. I min snok. Så han på TV. Jag vill inte veta vad det betyder. Na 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 na. Thank you.
Jag behöver ett sånt här. Har du till och med en bläckfisk här inne? Ja. Vi ska... Nu kommer vi ta bort det översta lagret. Om man väl har fått ihop det. Nej! Oj, sorry. Vänta, bygg inte här. Vem är spade? Jag har nog fan bara en med.
Det är väl gå fortare att bara göra så här ett lager i taget, va? Ja. Skulle jag tro. Fortare med pickaxe eller? Ja men, åh! Varför saknas det här rummet? Nej, det är inte kanten. Så det var kanten. Ja, det kanten.
Jo, jag sa det förut. Ska vi försöka ses tidigt som möjligt imorgon? Och städa upp lite och grejer. Just det, var det imorgon om det här skulle komma? Ja. Ja, jag slutar väl 2, jag tror jag. Ja, det kan också från någonstans 1-2. Jag ska kolla om hur det ser ut där. Det är mer kvar. Nej, det här är väggen. Ja, han får det. Tjena goa gubbar. Golden pants. Är det bra med dig? Ja, oh, tack för follow, no, normal play gamer. Thank you for the follows. Då måste vi göra en ny skylt till våran... Ja, ah, precis. Du blir, kommer bli en av våra merchants här på server. Exakt, jag kommer strax. Jag ska bara fixa lite vatten. Kör hårt. Just nu så bygger vi en squid farm. Gör vi. Men vi har inte, vi pallar inte hålla på att dyka efter efter undervattenstempel, så vi pallar inte fixa sponges, så vi
kör den hårda stilen istället. Har du svarat på vad vi bygger på något? Ja, fan. Det här är svärat på. Jag vet rätt, tror du? Ja, det var min. Går det att göra? Har du sticks eller trä på dig? Ja, jag har alltid sticks och trä på mig. Backlor, en hink, trä och cobblestone. Då kommer man långt. Värst vad du är rutinerad då. Ja, Rutti. Man spelar Minecraft sen typ sen alfa eller något. Ja, man spelar en stund alltså. Så gamla är vi. Ja, alltså jag har ju inte spelat konstant sen betan spelade jag första gången tror jag. Men jag har inte spelat konstant sen dess såklart. Ja, nej, inte jag heller. Men jag har spelat varje uppdatering på den nästan. Nej, jag har inte spelat alla uppdateringar faktiskt. När de har kommit så har jag spelat det. Jag kommer ihåg när man kunde hålla in den och skjuta pilen. Ja. Vad tyder det? Good old days. Så jag gillar det ändå lite bättre som det är nu, jag tror jag. Ja, jag då. Så det är lite jävla sport liksom. Vi ska ju på praktikanter till podden imorgon. Ja, just det. Jag kommer att praktisera. Kolla på hur det går till när man... Det är de här på spelaren där looks like we made it. Ja, precis. Jag tror inte att vad heter de allihopa? Alex och Sigge och Stamsite och Robert Nordgren eller vad han heter. Ha praktikanter. De får nog säkert frågan, men jag tror inte att de säger ja. Nej, det är inte klart. Jag funderade lite på om man skulle intervjua dem. Om de vill vara med. Sen funderade jag lite på typ så här, vad ska man visa? Egentligen. När vi spelar in, man visar lite när man skickar och hur det ser ut. Så man såhär, gå full on lärarmode och berätta om EQ och grejer. Ja, men det är nog det de vill veta tror jag, för att det var ju, de gick ju in i nionde klass och funderade på att plugga musikproduktion. Ja. Så att det är nog lite sånt de vill veta. Skulle jag tro. De vill veta vilket litet gubbdagis är 75% av tiden. Ja, verkligen. Man bara sitter med olika EQs och reverbs och olika inställningar och olika siffror hit. Vem har sagt att tjejen inte också kan tycka om gubbdagis? Ja, jo, jag bara menar att det är ju inte liksom guld och gröna skogar egentligen. Nej, det är inte så mycket glamour liksom. Eller ja, för oss är det ju det. Men, ja, jo. Det är mycket... Alltså, fan, jag satt och kollade på en sån här YouTube-klipp som hette typ The Life of a Sound Engineer. Som såhär jobbar för band live. Ja. Och det var ju så här. Alltså, videon var typ 20 minuter. Och det började med att han i 10 minuter lastade av till från en lastbil. Det är såhär cases med kablar och sladdar och skit. Och sen så här typ flera timmar av att
koppla ihop alla sladdar och rulla upp dem. Och så här, ställa ut mikrofonstativ och grejer. Micka, trummor. Och sen så här, det var typ liksom en femtedel av videon. Den första liksom, ja men såhär, två femtedelar var packa ur en lastbil. En femtedel var sätta upp allting. Och de sista två femtedelarna var packa in lastbilen. Ja men det köper och rulla ihop alla kablar igen. Alltså jag kan tycka att det är ganska ganska skönt att stå och rulla kablar. Jag brukar alltid efter ostämman så brukar jag då brukar jag ställa mig och rulla kabel. Varför att det... Ja, jag gillar också det. Vika, vad heter det? Vika mikrofonstativ. Men det... Apropå det ska jag fan skaffa... Minns du PA som vi hade på ostämman? Ja. På stora scen? Ja. Det är så jävla stort det. Och jag ska köpa djur och sätta på det. Ja, smart. Smörtigt du. Jag såg, ja, vad heter det? Studieförändringen frågade oss vad vi såg. Nej, det såg vi inte, för det var på min mail. De sa att de hade ett super PA och sen hade de en sån här jävla soundpinne, du vet. Som alla förskolor har. Soundpinne? Ja, men du vet, en sån där högtalare. Ja, jag har en sån där Bose. Pinne. Precis. Frågan är vilken, och då sa jag att vi vill ha det feta. Ja, men det vill vi ha. Alltså, jag har jobbat med en sån här Bose här i 5-6 år. Det är rövigt. Det funkar, men det är urusel bil. Det går att få till ganska bra ljud i dem. Men alltså, ja. då lär det vara de här dyra modellerna. Det kan jag tänka mig att det inte är. Nej. Och sen så när det är live podcast så vill man ju ha... Alltså det måste ju vara så här, talet måste ju vara skönt. Ja, precis. Så följer det med? Jag tror att vår lilla bläckfiskkompis här nere kommer dö snart. Men det ska spåna nya. Har du någon stack i jord som inte slänger till? Ja, här har jag. Ja, där är vattnet ligger. Ja, det är inte många lager kvar. Nej. Jag har gjort den där ner till botten här nu. Ja, jag tänkte inte på det förrän nu. Fast det kanske är dumt då. Eller ska vi hur djupt behöver det vara? Jag ska ta bort vattnet och sen så ska jag gräva ner åt en bit sen. Det ska ju vara ett visst antal block ned. Ja, okej, ja, men då kan vi ju bara... Då kan jag börja jämna botten bara. Ja. Bara vi får bort allt vatten så. Det är väl det vi... Det är viktigast. Ja,
ska kolla hur långt det behöver vara ner. Jag ska gräva ner till I-45. 45? Mm. Nu tänker jag köra den här taktiken här. Oj, där hade jag inte fyllt vatten. Eller fyllt med jord. Okej, så ner hit då också. Hjälp! Akta hålet. Nej! Ja, tack. Nej, jag ramlade ner hålet. Jag vet inte. Fan, mina facklor. De har jag råkat slängt ut det. Vad sa vi? Block 45? I 45. Ja. Jag hittar upp. Är det hörnet det där eller? Ja, det borde det vara. Kan inte du gräva ner alla hörn? Och sätta en fackla i varje hörn? Jo. Vilket hörn börjar du med? Jag är i... Jag vet inte. Ett av dem. Så ett hörn ditåt och ett hörn ditåt.
Det ska vara 9, 10, 11, 12 brett. Nej. 11 brett. 11 brett tror jag. Precis under glaset. Då ska det vara 9 plus 3 brett. 12. 5, 6, 7, 8, 9. Jag har grävt ut den här nu. Ja, nice. Så nu är det easy peasy. Vad där vet han? Är det här vet han? Jaha, du grävde dig uppåt här. Ja, precis. Jag lär... Jag tänkte att jag ska börja på vattnet här nere. Det här uppe.
Jesus. Vad behöver ni inte här då? Jag behöver inte... Så där, då är allt vatten borta. Nice. Trodde jag, det var en liten ficka här. Ja, vad fan gjorde jag så där, för det där var jävligt dumt då. Jag vet inte. Nej, jag råkade hoppa ner. Massivt blockar i mitten som man håller på. Yay! Tak. Luft. The roof is on fire.
Hej. Alla roliga historier. Inte just nu faktiskt. Ja, känner jag potato på två. Jag har sett att du har skrivit. Kanske jättelänge sen. Det verkar vara ganska nyss. Tjänar du på dig själv nu? Ja, det är bra med oss antar jag. Det är bra med mig i alla fall. Ja, mig ja. Härligt. Hör själv. Potato, potato. Ja, nice. Kul sen. Haha, jag fattar nu. Vad har för något? Potato, potato. Jag uppskattar det. Känns som att det skulle kunna vara ett Monty Python-skämt ungefär. Nej, det är alldeles för sofistikerat för Monty Python. Monty Python jobbar smartare än så. Det är så skönt att det mest bara är dirt och sand och gravel här. Ja, det är ju det där uppe. Här nere är det med cobblestone. Nej, jag tänkte på det nu. När du också har muscher, då kan vi starta... Kan vi byta namn till Mustaschpodden? Ja. Jag vill börja prata bara mustascher. Bli sponsrad av någon sån här mustaschvaxfirma. Ja, exakt. Vad heter det klassiska? Det är typ hippie och sånt där. Nej, eller som de pratar om i så här gamla pom någonting. Pomgranat. Nej, vad heter det? Pom Chateau. Oj, oj, oj. Ja, det är länge tills vi behöver oroa oss för slut på cobblestone. Ja. Ja, eller dirt. Ja. Och så att dirt är det enda blocket som inte har någon användning i det. Typ. Förutom att bygga med. Förutom att vara ett temporary block. Ja. Oj, man borde ju kunna torka det, eller alltså typ stoppa det i ugnen. Det känns som att det borde ha en funktion fast, om man stoppar i ugnen. Fast torkar du jord, då blir det ju bara torrjord. Ja, just det. Om jag blandar det med vatten, det får inte någon sorts keramik. Ja, då får du blöt jord igen. Det är alltså helt värdelöst. Ja, det är ganska värdelöst faktiskt.
ska vara odla i det liksom. Paja våra verktyg precis samtidigt där. Yes, det lät som det. Det är lite roligt det faktiskt. Allt det här vill jag ha. Eller, Det är nice att det är gravel, då får vi lite flinta. Då kan man göra pilar. Ja. Alltså jag är så jävla sur att jag lyckades disenchanta min pilbåge. Råkar du göra det? Ja. Jag råkar använda den på fel. För att jag skulle ha bara använt, alltså, kört i ett crafting table. Men jag använde grinding stonen. Ja. För den hade jag så här. Jag hade flame, knockback och... Flame, knockback och power på den. Ja, nej. En level 30. Oj. Hittills är det bara röv i här. Jag tror att det bästa vi har är power 5. Eller det som är mest användbart. Eller? Ja, jag har en liten trappa här, ja. Ja, det låter bra det. Som vi kan ge fan i då. Ja. Sen ska vi bygga 950 gates här nere också. Eller vad blir det? 50 gates. Någonting. Det är 25 hål och det ska vara ett gate i varje hål plus en gate mellan varje gate. Så. Min hade något liv mer än min. Nu gick min sönder. Hur många prenumeranter har du nu? 23, 25. Det står 23, men jag tror inte att den stämmer. Nej, det är en mindre än vad det står. Ja, okej. Okay. Någon som har avföljt. Ja, det var länge sedan. Det var någon som följde. Jag ändrade ju det där nyss. Jag rättade till den. Jaha. Bara för någon dag sedan. Ja, men då stämmer det väl, eller? Nej, men jag tror att vi kan ha fått någon av sub, kanske. Ja, men det var ju någon som subbar på oss bara för att de ville ha en gratis... Att vi skulle ge dem något jävla spel. Jaha. Och jag bara, ja. De skrev så här, kan inte du köpa det spelet? Och jag bara, ja. Jag har inte råd att köpa det här spelet till mig själv. Det är gratis på PlayStation. Bara, ge mig en Steam key på det här spelet. Ja, nej. Det kostar fan 500 spänn. Men ändå gick du med på det? Va? Nej. Jaha. Jag spelade ju det gratis på PlayStation så. Men han subbade och sa, ge mig det här spelet. Och jag bara, nej, tänk inte jag. Och då alltid, då antar jag att han alltid bodde. Vilken jävla snyltare. Mm. Som om någon jävla streamer med 15 prenumeranter har 500 spänn över och bara ger till någon. Oh.
Om man blir sugar daddy Patreon, då kan man ge dem en Steam key. Valfri, eller? Ja. Vad är sugar daddy Patreon? Är det typ $1,000 eller? Nej, jag tror det är 100 bara. Aha. Sockerpappa Patreon. Yep. Det är jävla om man är skadig, eller hur? En av fördelarna är att man får bli programledare i podden. Ja, just det. Ja, det är den det. Jag gnussade jag svart peppar i ögat. Vad sa du? Jag gnussade jag svart peppar i ögat. Men... Det är fan dumt det. Det är fan dumt det. Inte lika dumt som chili, men... Nej, been there done that. Det är så, har du kollat på vilka goals, eller vad heter det? Det heter inte goals, det heter, jag menar, om man vill bli så partner och affiliate och grejer. Ja, jo, men jag har kikat på det. Ja, då är det så här, vi saknar ju typ fem ska chatta samtidigt. Men så ska man så här, typ streama i 7 timmar, det är något så här jättelöjligt, och vi har typ streamat 107 timmar i sträck, eller det är något så här gigantiska nummer, det enda vi saknar är... Fem chattar samtidigt. Nu får du inte riva ner mig. Nej, jag ser inte vad som har ett dubbelblock. Jag mitt ena barn kollar på någon svensk youtuber. Ja. Och streamer. Han är typ, alltså han måste ju vara typ 17 eller någon ungen. Men han är så jävla bra på Fall Guys. Aha. Han liksom såhär genvägar sig igenom varenda bana och typ kommer först igen. Sjuk. Ja, det är faktiskt lite intressant att kolla på. Han hade 120 crowns. Ja, då har vi gjort det här då. Har gjort det här då. Då ska vi... Jag ska göra en trappa upp igen. Ja, okej. Okay. Det där sög, det där. Jag trodde det var högre upp. Eller va, ramlade du verkligen här uppe? Ja, det gjorde ja. Du. Kan jag få en spadjävel av det, eller? Ja, ja, fan. Jag går ditcha och skiter. Jävla skåp, ja.
Det tycker jag de ska ändra på. Att man får tillbaka alla levlar när man dör. Och plockar upp med den. Och inte bara 7 eller vad man får nu på tiden. Det är en urusel mekanik. Ja, det är ganska dåligt faktiskt. Och så att en grej sprider sig så jävla på, ja, på så jävla stort område också. Ja. Ja, det suger också hårt. Ja, nu har vi mängder med glas i alla fall, så det gjorde jag inte mycket av. Där. Allt det här ska bli kvar. Det jag behöver nu är wood. Och en jävla massa gates. Ja, wood har vi ganska mycket av, tror jag. Ja, jag såg att jag byggde om träfarmen. Det är asmycket träd. Är det pinnar man behöver för bygga gates, eller? Hur många jävla gates har man behövt? Hundratusen. Jag tänker fylla alla hål med dirt. Ja, ja, men gör det så länge. För det är så jävla svårt att se vad som är hål och inte. Ja, men jag gjorde också så. Jaha, förlåt. Vad håller jag på med? Eller säger förlåt till ingen. Jag vet inte vad jag säger förlåt till. Energi 2. Det är 24. Jag behöver... Det är åtminstone en till... Precis. Börja sådär då. Vi börjar konstigt nog lite jord. Frågan är om vi ska ha en hink i vatten som man... Fan. Skit en god helvete. Jo, jag ska börja med att rensa alla... Jag tror att vi har fått lite lite enchantment böcker. Vad sa du? Vi har fått lite enchant böcker i våra traders. Ja, men det är inga bra. Eller? Ja, power 5 har vi. Ja, det är den som är bra, ja. Men vi ska göra oss av med några där. Det är ju någon som är på expert och typ säljer en jävla... Vad är det för någon? Klocka. Ja, fan. Och så döda dem och göra nya. Men jag har inte orkat. Jag måste ju ändå ha så jävla mycket saker att sälja så man kan levela dem fort. Matar man dem också för att de ska göra barn, eller? Ja, jag har ett system där, ja. Jag får ta hand om det. Nej, men vad matar man dem här?
Jag har köpt morötter just nu. Ja. Man matar de där två som är där inne, så tar man en vuxen och stoppar in i en sån där hål och så måste man bygga upp ören och så. Ja, jo. Ah, fan. Jag tänker gå och sova nu. Mm. Ska du ta över streamen eller? Ja, jag kan streama själv. Alltså, jag kan streama från. Ja. Ja, men fan. Men sov så gott. Och ha det så bra streamen. Nisse kommer tillbaka strax.